Utmaningarna för välfärdssamhället är många. Vi har en skev arbetskraftsbalans eftersom allt fler kommer att pensioneras och andelen arbetstagare kommer att minska. Befolkningsprognoser är populära inom ekonomin och här ser vi åldersgrupperna på en axel och män och kvinnor i tusental på andra axeln. Det här är en prognos för år 2030 och den är gjord 2009. Det intressanta ur ekonomisk synvinkel och ur välfärdsstatens synvinkel är förstås det som jobbar och betalar skatt. Och det betyder egentligen 15-åringar upp till 65. För att finansiera välfärdssamhället så måste människor arbeta och betala skatt. Och i Finland är pensionsåldern 63 år för tillfället. Men faktum är att finländarna går i medeltal i pension tidigare än så. Här har vi en statistik som visar årtalet när människor går i pension och vid vilken ålder de går i pension. Och här ser vi alltså att 1996 så gick finländare i medeltal i pension redan vid 57 års ålder. Och tittar vi på 2012 så märker vi att finländarna i medeltal går i pension vid 60 års ålder. Går vi tillbaka till 2010 års budget så ser vi att arbetspensionerna och socialskyddet ligger på 43 miljarder. Det är alltså största biten av statens utgifter. Och tänker vi oss framåt till 2030 så kan vi bara anta att den här potten kommer att bli ännu större. Regeringen har i flera års tid försökt föreslå att höja pensionsåldern från 63 år till 65 år, men mött på hårt motstånd. Och nu verkar det som om finländarna faktiskt insett allvaret i situationen. Vi har helt enkelt inte råd att gå i pension så tidigt som 63, och som vi såg så går många finländare i praktiken mycket tidigare i pension. En höjd pensionsålder är ett sätt att hantera välfärdsstatens dilemma, men det finns också andra möjligheter och dessa kommer vi att diskutera och jobba med under kursen.